Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på ett samtal om en sekulär stat och ett mångreligiöst land. Jag läste nyligen att Sverige är en sekulär stat. Det stämmer. En sekulär stat betyder att staten är religiöst neutral och inte tar ställning för eller emot någon religion. Så staten blandar sig inte i religion. Precis. Religionsfriheten är skyddad i grundlagen. Alla har rätt att tro på vad de vill och alla har rätt att inte tillhöra någon religion alls. Har det alltid varit så i Sverige? Nej. Länge var Sverige ett land med bara en tillåten religion. Den religionen var den evangelisk-lutherska kristendomen. Alla som bodde i Sverige måste tillhöra Svenska kyrkan. Staten och Svenska kyrkan var tätt sammankopplade. Hur nära var de egentligen? Kungen var kyrkans högsta ledare och präster var statligt anställda. Kyrkan skötte många uppgifter som staten gör idag. Det var nästan omöjligt att tillhöra en annan religion. När började det att förändras? Den första stora förändringen kom år 1860. Då fick människor lämna Svenska kyrkan. Men de fick bara gå med i ett annat kristet samfund. Det var ännu inte fritt att välja vilken religion som helst. Det var ändå ett viktigt första steg mot religionsfrihet. Under de följande åren växte diskussionen om religionsfrihet. Fler och fler människor tyckte att staten inte skulle bestämma över religion. Men det skulle dröja nästan 100 år innan full religionsfrihet infördes. När kom den fulla religionsfriheten? År 1951 kom religionsfrihetslagen. Det var ett mycket stort steg för religionsfriheten i Sverige. Vad innebar lagen konkret? Lagen gav människor rätt att helt fritt välja sin religion. Man fick också rätt att stå utanför alla religioner. Staten kunde inte längre tvinga någon att tillhöra en religion. Religionsfrihetslagen gäller fortfarande idag. Den skyddar både enskilda personer och religiösa grupper. Den är en av de viktigaste lagarna för personlig frihet i Sverige. Sverige ändrades mycket under 1900-talet. Ja, under 1900-talets andra hälft ändrades synen på religion. Sverige blev allt mer mångkulturellt och mångreligiöst. År 2000 skilde staten och Svenska kyrkan åt. Vad betydde det i praktiken? Svenska kyrkan blev ett självständigt trossamfund. Alla trossamfund fick samma juridiska ställning. Idag är alla trossamfund lika inför lagen. Staten behandlar inte någon religion annorlunda än någon annan. Det här är en viktig del av en sekulär stat. Ja, men religion spelar fortfarande en roll i samhället. I den svenska skolan finns ämnet religionskunskap. Vad är syftet med det ämnet? Ämnet ska främja förståelse, tolerans och respekt mellan människor. Eleverna lär sig om olika religioner och livsåskådningar. De lär sig om kristendom, islam, judendom, hinduism och buddhism. De lär sig också om etik och moral. Religionskunskapen är obligatorisk i den svenska grundskolan. Alla elever måste läsa ämnet oavsett egen tro eller bakgrund. Nu vill jag prata om de olika religionerna i Sverige. Kristendomen är den största religionen i Sverige. Svenska kyrkan har omkring 5 miljoner medlemmar. Det är ungefär hälften av Sveriges befolkning. Men betyder det att hälften av befolkningen är aktivt troende? Nej, många medlemmar är inte aktiva i kyrkan. Många svenskar går sällan eller aldrig till kyrkan. Ändå är kyrkan viktig för många som en plats för bröllop, dop och begravningar. Finns det andra kristna kyrkor i Sverige? Ja,
Förutom Svenska kyrkan finns det katolska församlingar. Det finns också ortodoxa kyrkor och andra protestantiska kyrkor i landet. Kristendomen har en mycket lång historia i Sverige. Det finns många medeltida kyrkor i landet. Man räknar med att det finns omkring 3000 medeltida kyrkor. De är en viktig del av Sveriges kulturarv. Många av dem används fortfarande idag. Flera av dem är också populära turistmål. De berättar om Sveriges kristna historia. Judendomen har också funnits länge i Sverige. Ja, de första judarna kom till Sverige under 1700-talet. Judar fick fulla medborgerliga rättigheter år 1870. Men judar har också utsatts för antisemitism i Sverige. Tyvärr är det sant, och det finns antisemitism även i dagens Sverige. Finns det synagogor i Sverige? Ja, i Sverige finns flera synagogor. De största synagogorna finns i Stockholm, Göteborg och Malmö. Judiska församlingar finns också på andra håll i landet. Judendomen är en del av Sveriges religiösa mångfald. Hinduism och buddhism kom främst till Sverige under 1900-talet. Ja, det hänger samman med invandring från olika delar av världen. Idag finns det hinduiska tempel i flera svenska städer. Det finns också buddhistiska tempel och församlingar. Både hinduism och buddhism har växt i Sverige, särskilt under de senaste decennierna. Det finns flera olika riktningar inom både hinduism och buddhism. Tempel och församlingar finns på många platser i landet. Nu vill jag prata om islam i Sverige. Islam är den näst största religionen i Sverige idag. De första moskéerna i Sverige byggdes under 1970-talet. Sedan dess har antalet muslimer i Sverige ökat. Idag finns det moskéer över hela landet. Finns det olika riktningar inom islam i Sverige? Ja, inom islam finns både sunnimuslimer och shia-muslimer i Sverige. De flesta muslimer i Sverige är sunnimuslimer, men det finns också shia-muslimska församlingar. Stockholms moské invigdes år 2000. Den ligger på Södermalm i centrala Stockholm. Vilken roll spelar moskéerna idag? Moskéer finns idag i många svenska städer. De fungerar som religiösa och kulturella centrum. Moskéerna ordnar ofta språkkurser och kulturaktiviteter. De är också viktiga mötesplatser för det lokala samhället. Kan du sammanfatta det viktigaste? Sverige är en sekulär stat med religionsfrihet i grundlagen. Men vägen till religionsfrihet har varit lång. Ja, först år 1860 kunde man lämna Svenska kyrkan. Först år 1951 blev det helt fritt att välja religion. År 2000 skildes staten och Svenska kyrkan åt. I skolan lär man sig om religioner för att främja förståelse och respekt. Kristendomen är den största religionen med omkring 5 miljoner medlemmar. Det finns också judendom, islam, hinduism och buddhism i Sverige. Många religioner har en lång historia i landet. Sverige är idag ett mångreligiöst land med stor mångfald. Alla religioner ska kunna finnas sida vid sida. Religionsfriheten är en viktig del av den svenska demokratin. Det här var ett samtal om en sekulär stat och ett mångreligiöst land. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.